Nu kör vi. Vem ska vi vara? Vi var Pau eller Kobo. Eller Libanin. Har vi grimminen? Ja, han är fint bra. Nu visste jag ju bara. Pau. Fint, ja. Det är klart att vi missar nu. Du suger din gröna jävel. Percy heter han. Just det, sopa. Haha, sopa. Fuck you, bitch. Så. En gång till, 4-0. Nu missar du. Just det, just det. Du suger på att vara dålig. Tror jag. You sucks, motherfucker. Oj. What the, what the? Oj, fan vad bra var det. Vad är mål? Jag vinner hela jävla tiden. Va? Jag vinner hela tiden. Jag är lite tiden. Åh, så det här var sexigt. Jag ska försöka sätta så. Så jävla bra. Oj. Oj. Vad gör du? Vad är det? Oj, jag vet inte vad det är. Va? Vad fan hände? Tiden gick ut. Ja. Och jag skyddar man sätter den. Ja. Okej, vad ska jag sätta då? Saft! Jag ska sätta den, för fan. Ja, då var det. Next round, bitches. Jag är kung. Åh. 2-0. Kom då, kom då. Han kom ju. Ja, han kom. Åh, hur fan vad jag är bra på det här. Bara, checka nu. Puff. Jag tänkte träffa den i huvudet, det kan jag säga. Nej, det är gay homospel. Exakt. Spelet suger, vi byter. Nej. Ja, typ. Men fuck you! 4-4. Jag får ta ett skott. Jag sitter där. It's a cold generation. Oh, wait. Om man sätter den, nej, jag missar. Om man sätter den, om man leder med 4-4. Okej, jag kan vara ärlig. Nu vinner jag det här, nu vinner jag. Du suger för det här. Så. Maska, nu ska du maska sönder om man missar. Maska sönder. Oh, men låt inte komma till noll, för det var då så det ändrade och han gjorde mål. Safta. Nej! Nej. Ta den snabbt! Missa! Woah! Sätt din eget nät om du leder. Ja! Om du leder stort, ska vi sätta din eget nät. Ja, fan. Ja, han är fan bra för den här lilla jäveln. Nej! Fan! Sicken tur, gubbe. Okej, yes. Nu har vi rätt mycket att höra. Skicka! Ja, just det. Sätt den där, sätt den. Åh, sätt din eget nät! Eget nät! Nej! 5, 4, 3, 2, nej! Overtime. Ja. Vi var nej! Typ så. Ja, det blir nog bra. Nej, det rullade inte fram. Han kommer säkert vara grym nu i overtime. Yes. Ja, det är någon som har lite. Vad fan! Vad ska jag säga mer? Det var 10 sekunder! Åh! Så ja. Nej! Ja! Oh, time igen. Nej! Ja! Nej! Oj!
Nej! Ja! Sätta, vad var det nu? Vi måste vinna. Ja! Din sopa! Visa! Nej! Sen går det, ta lugnt. Den är bra. Ja! Mål! Jag är kul! Mål! 3 overtime, det är det sista. Okej. Vinner. Okej. Mål. Jag pratar med mig på Facebook. Skitsamma, vi lägger upp den på YouTube. What the fuck, jag kan inte visa vad fällen skriver. Jo, hon är fett sexy. Åh, det är mål. Tänk om fällen kollar på den här videon. Fett sexy. Ja, just det. Men vi visar inte det fällen då. Åh, vet ni, Felicia Johansson är fett sexy. Vänta där. Åh, du klarar. Åh, nej. Nej, jag skiter det, men ändå om det blir lite kvar när det är med 2. Ja. Så det bara sätter i gänget på mål. Oh. Alltså, det, man sätter den hela tiden. Hon kommer inte. Fuck. Nu har du en bra chans, unge pek. Och han tar den. Och nu sätter jag bara en till. Nej. Jo då. Och så missar han den där, så sätter jag den själv. Jag sätter den. Nej! Ja, vi var en på. Ja då. Åh! Du stod game over först. Oj. Vad heter det? Okej, det var bra. Biba! Ni suger, just det.